alltid kul att träffa SSB-are på flygplatsen. Äntligen hemma i Sverige. Och det är snö här. Och det jag saknar mest av allt. Nu är ni med ändå. Är det till V-loggen? Fina grejer det. Idag är det söndag. Så idag ska jag in och kolla på en innebandymatch. Och sen ska jag träffa lite kompisar. Och imorgon ska jag hjälpa mamma på hennes jobb och fota. För hon ska ha någonting med, ja, med sitt jobb. Så det gör jag imorgon. Sen på tisdag åker jag till Sälen. Och är där själv till på fredag. Sen kommer min lillebror upp med mamma. Och så jag kommer åka skidor nu själv hela den här veckan. Vilket är, det kommer bli nice, men ändå, ja, lite ensam liksom. Men vad gör man inte för skidåkning liksom? Det var det jobbet där. En helt vanlig måndag i ett strålande soligt Enköping. Idag har jag varit på min förra skola och hälsat på lite. Träffat lite lärare och gamla, eller gamla, men mina kompisar här. Så nu är jag på väg att ta bussen hem. Ja, och här har vi torget då. Vi kör.
samma buss. Mannen. Jag har saknat att gå på en buss med dig. Ja. Mannen. Och jag kan gå här och springa där. Kör då. Vad gör han, Oskar? Det är onsdag. Jag har åkt skidor idag med mina kusiner. Men jag är lite så här febrig, så jag ska ta det lugnt idag, tänkte jag. Så nu ska jag hitta sparken och ta den ner till affären, för jag måste handla. Jag är nämligen här själv, så det blir tid att jag måste ta hand om mig själv och göra mat. Jag är inte jättevan med det, men det kommer nog gå bra, tror jag. Just det, sparken. Och sen tänkte jag sätta mig på ett ställe där de har wifi, för vi har ingen wifi i den här stugan. Och då tänkte jag ladda upp lite bilder. Så ja, det är det jag ska göra idag. Hemköp. Vad ska han ha?
Okej, okay, ett litet tips. Om du någon gång skulle befinna dig i Tandådalen och ta parlyften, ta då den högra, den här som jag sitter i. För den går nästan dubbelt så snabbt som den vänstra. Eller ja, den går mycket fortare, men det är många som inte fattar det. Det är lite tips. Kalle! Tjena! Nu har jag precis gjort lite mat här. Efter 2 timmar med carving i backen. Sen ska jag ut, sen i eftermiddag och köra lite mer park och sånt. Så jag tänkte, för det är kvällsåkning idag. Ja, det är mina planer för idag. Jag tänkte redigera lite film, lite vlogg nu kanske. När jag har tid. Och idag är jag inte sjuk längre, så nu ska jag passa på att åka. Vi syns i backen. Så där då. Hem, käka lite skidor, nu tillbaka. Nu är jag ganska trött och gjort hela dagen då. Men det har varit en bra dag. Faktiskt. Jag älskar ju Adoro skidor. Bra, snyggt. Tränat fast. Två par skidor var. Det innebär en dag. I am going to do my pistols. Yeah. Great Britannien. Ja, nu kommer bussen på. Det är inte jättebra i skogen idag. Det är faktiskt ganska lite snö att vara februari. Kolla här, man ser trisor där också. Jag visar lite. Där är Tandådalen. Och går bort hit. Hundfjäll har vi där. Sen har vi trisor där borta. Här är ju då alltså våran stuga i Sälen, i Tandådalen. Tänkte kunna visa er en lite närmare bild. Exakt hur den ser ut. Den är mycket finare tycker jag när det är mörkt. Ser lite mysig ut. Nu är det inte så mysigt bara för jag är här själv, men... Och på baksidan ser det ut så här. Så har vi lite grannar längre bort här. Ja, det var allting jag har gjort den här månaden. Jag hoppas ni gillar det. Så imorgon ska jag flyga tillbaka till Paris.
Så vi syns i Paris. Turn it up! Turn it up! Step up in this bitch like. Turn it up! I'm the one your bitch like. Yeah, I'm the one your bitch like. And I be talking shit like.